är en profil som har betytt väldigt mycket för föreningen under många år. Nämligen Patrik Kahnbäcks nummer 14. Och med oss att hylla Patrik idag har vi bland annat laget som tog SM-guld 2003. Det är året som det har tagit. Och vi kommer börja med den killen som var med både nu och då, nämligen nummer 11, Magnus Kahnbäck. Nummer 30, Jonas Jonsson. Nummer 22, Jonas Esbjörn. Nummer 24, Niklas. Nummer 58, Jens Karlsson. Nummer 7, Mikael Svensk. Nummer 28, Jonas Lettman. Nummer 19, Jari Thomsen. Nummer 26, Peter Ström. Fystränare Per Edlund. Fysioterapeuten Tommy Tingets. Läkaren Torsten Jonsson. Assisterande tränaren Janne Karlsson. Och huvudtränaren Conny. Tröjor hänger upp i taket här i Skandinavien tillsammans med Stura Pelles. Ge mig en varm applåd. Nummer 29, Stefan Larsson. Nummer 19, Jörgen Pettersson. Och nummer 13, Lars-Erik Lundvall. För det första får man säga att man är otroligt privilegierad över att ha haft möjligheten att kunna representera egentligen bara ett lag i Sverige. Och Frölunda har ju alltid varit mitt lag, så det har aldrig funnits något annat egentligen att snacka om.
lite bra, det blir som att det är stort spelare. Bra spelat till Karlbäck som inte sliter sig fram till kanten. Lyckas med kurvan Karlbäck som blir ett liv. Det är en fantastisk låda. Jag är glad och stolt över att jag faktiskt kunnat prestera när det gällde som mest. Och det är väl kanske det man är som mest stolt över idag. Hej Patrik, Henrik Lundqvist här från New York. Jag vill bara passa på att gratulera dig till den här fantastiskt kul. Stort grattis. Så det var sista chans att vinna något och bara det var fantastiskt. Att presentera han som under 13 avlagssäsonger i Frölunda. Han spelade 554 matcher. Gjorde 490 poäng fördelat på 216 år. 274 passningspoäng. Mina damer och herrar, reser upp Paolo Pettersson Hockey! Än en gång mycket välkomna till en historisk händelse. Frölunda Hockeyklubb ska idag pensionera sin 5:e tröja. Frölunda, det är vi alla tillsammans. Det är medlemmar, styrelse, anställda, spelare, ledare, partners och inte minst alla ni fans. Tack för att ni finns. Det är alltså dags för en tröjpensionering. Och skulle vi hedra alla som gör stora insatser för Frölunda och hissa en tröja för dem, så hade inte taket i Skandinavium räckt till. Vi hade behövt en ny arena och den vill vi ha. Nu är det dags för tröjpensionering och för det finns det
en policy och kriterier i vår förening. Och de kriterierna är att man ska spela minst 10 säsonger aktivt i vårt lag. Man kan ha vunnit VM-guld, man kan ha vunnit OS-guld, man kan ha vunnit SM-guld, men framförallt så ska man ha betytt mycket för föreningen och varit en god förebild. Patrik Kahnbäck når alla kriterier med råge. Det är med stolthet som styrelsen har beslutat att nummer 14 för all framtid ska pensioneras, Patrik Kahnbäcks tröjnummer. Och det ska förenas med de som redan finns på isen och vars tröjor redan hänger i taket. Och du Patrik, nu kan ni tillsammans 24 timmar om dygnet diskutera hockey, att det var bättre förr, och ni kan ha synpunkter på det vi gör idag. Men du är så välkommen in i detta. Du symboliserar det som vi värdesätter mest. Du är en fantastisk spelare. Du är en god förebild, men framförallt så är du en fin och ödmjuk människa. Och det är det som är Frölunda. Jag ber er nu resa er upp, och det är Patrik den varmaste applåd som föreningen vill också ge dig en liten gåva som ett minne av den här dagen. Den 4 oktober 2014 som vi hoppas är kvar länge hos dig. Och med det vill vi